Köttbullar är ingen bagatell. Det tar ett helt liv att lära sig att göra bra köttbullar. Det är därför som mormors och farmors köttbullar är godast, för de har tränat längst. När man börjar göra köttbullar så är man sugen på att göra alldeles egna speciella köttbullar och blandar i både det ena och det andra. Sen lugnar man ner sig och sen prövar man sig fram med gamla beprövade grepp. Det är då som de riktigt fina köttbullarna kommer till. Jag har tillbringat 50 år i köttbullssmeten ungefär, och det här är vad jag har kommit fram till. Man måste blanda ut färsen, annars blir den torr och smaklös. Här har vi ingredienserna till panaden. Och om ni hann se så fanns det en liten tallrik med stekt lök som jag har stekt i förväg, så den har hunnit kallna lite grann. Här har vi ströbröd, det är ungefär en halv deciliter, som vi blandar med en deciliter mjölk. Jag brukar använda en visp och röra om med så att det inte blir klimpar i panaden, eller redningen kanske man ska säga på svenska. Sen har jag bestämt mig för att vi ska ha ett halvt kilo färs, och då är en tesked salt lagom. Jag brukar mäta det så slipper jag smaka på färsen. Jag är van med just den saltsorten och vet hur salt jag vill ha det. Det blir en ganska mild sälta. Sen mal jag i lite peppar, och här kommer löken som jag har stekt. Det är en hel lök. Många skriver en halv lök i recepten. Man kan använda rålök och man kan använda steklök. Det ger lite olika smak. En del blandar hälften rå och hälften stekt. Jag kör med en hel lök, och den får vara stekt. Den får steka ganska ordentligt, åtminstone 10-20 minuter, så att råheten går ur den. Det tycker jag smakar bäst. Och sen ett ägg brukar man ha i för konsistensen. Jag har gjort utan ägg också. Jag vet inte om jag märker någon större skillnad. Men det är ett standardrecept. Det här gör man en stund innan, för det behöver stå och dra eller svälla. Eller det vet jag inte heller om det är riktigt sant, för att en del recept, särskilt utländska, tycker att man kan ha torrt bröd direkt i smeten. Här kom färsen i, och det är en blandfärs. Det är alltså hälften fläskfärs och hälften nötfärs. Ju längre norrut man kommer i Sverige, desto mindre fläskfärs är det i köttbullssmeten, och desto mer nötfärs eller älgfärs förstås. Här nere i Skåne kör man ibland med ren fläskfärs, och det gör man i Danmark också. Jag tycker att 50-50 blir bra. Fläskfärsen ger saftighet och nötfärsen ger smak. En del kör en tredjedel vardera av, så gjorde Tore Wretman till exempel, av kalvfärs, fläskfärs och nötfärs. Men det är lite lyxigt nästan, men väl värt att pröva. Sen visar jag hela blandningen här. Vi använder inte vår köksassistent som vi brukar, utan en sån här handvisp med degkrokar. Och det var hela blandningen som ni såg där. Inte för mycket och inte för lite brukar man säga. Men jag visade hela så att ni får en uppfattning. Det tar väl någon minut eller två med såna här degkrokar. Om man gör det för hand kanske det tar lite längre tid. Ja, sen är det bara att rulla den här färsen till köttbullar. Hur stora de ska vara, det råder det delade meningar om. Det finns stora vardagsköttbullar, och så finns det små fina delikatessköttbullar. Och det här är väl någon mellanting. Inte jättestora och inte pyttesmå. Om ni såg i början så visar jag ett fat med något gult på. Det är vanlig olja som jag använder. Många recept föreslår att man ska ha vatten. Jag tycker olja funkar bättre för att inte händerna ska bli så smetiga. Och sen steker de ju bra när de har olja på ytan istället för vatten. Så jag brukar använda lite olja så här på en tallrik, och så fuktar jag händerna med olja emellanåt när jag rullar mina köttbullar. Ja, sen är det bara stekningen kvar. Rikligt med smör i pannan. Fyll på om det verkar torrt.
och så lägger man ner, i det här fallet tyckte vi att det var hälften var lagom för en stekpanna. Man ska inte lägga i för mycket, för då bryner de inte så bra och det är svårare att vända på dem. Vi använder en stålstekpanna av lite sådana här professionellt slag. Ursprungligen så var det väl gjutjärn man skulle använda, men det funkar med teflon också. Men jag tror det funkar lite bättre med gjutjärn eller stål. Man ska ha medelhög värme, alltså inte för låg, för då kokar, men ni ser det puttrar i pannan där ordentligt. Och inte för hög heller, för att då blir de brända för snabbt. De behöver gå 5-10 minuter för att inte vara råa i mitten. Är man osäker kan man ju ta upp en köttbulle och dela på den och titta om den är genomstekt. Den ska inte vara rosa i mitten. Och sen får man nästan vända dem så här för hand, en och en. Det är lite omständigt och pyssligt. Lite mer fett kan behövas. Det ska vara rikligt med fett i pannan. Och sen får man hålla på och pyssla om dem så här och vända dem så att de inte blir brynta bara på en sida. När man har stekt lite grann och blivit lite stadigare i konsistensen, för det blir de när man har stekt dem en stund, då kan man övergå till att skaka pannan för att de ska bli stekta runt om. Ja, ni ser, det blir ganska, ja, här har de stekt ett tag och det blir ganska mycket fett i pannan, men man vill inte bränna det heller, eller bottensatsen, för det ska man använda sen när man gör sås. Vi använder kanske lite väl mycket fett. Man kan ta bort hälften när man ska göra såsen så att man inte får så himla mycket fett i. Det kan vara bättre att lägga till en klick smör på slutet när man gör sås. Såsen gör man i samma panna som man har stekt köttbullarna. Ungefär 50 gram fett kan vara lagom, vi hade nog 100. En halv deciliter mjöl till en halv liter sås. Lagom till 4 personer. Vi använder gräddmjölk. 4 deciliter mjölk, 1 deciliter grädde. Om man inte har så mycket fett i pannan kan man kosta på sig att ta lite mer grädde kanske. Det är en smaksak. Det går att göra på vatten och grädde. Mjölken bidrar med lite sötma och rundhet i smaken. Och det är därför vi använder mjölk. Det är ändå gräddsås vi ska göra. Gräddmjölk får koka upp och sen smakar man av. Det smakar förmodligen inte så mycket. Det beror lite på de här stekta grejerna som susar runt. Det är lökbitar som har ramlat ur köttbullarna och allt möjligt. Känner man sig störd av det så kan man sila såsen både före och efter det att man har rätt den. Här har den fått kokat upp och blivit lite rädd. Jag tycker inte den ska vara allt för tjock, lite lagom sådär. Sen har vi i 1 eller 2 teskedar soja. Det prövar man sig fram genom att smaka av. Och 1 eller 2 matskedar med kalvfond. Därför att så, det är inte så mycket buljongsmak kan man säga på det här som man har stekt köttbullarna i. Förr i tiden så saltade man bara och kostade inte på sig fond. Men jag tycker man kan göra det nu när det finns färdig att köpa på flaska. Sen lite peppar, brukar aldrig vara fel. Och sen mitt specialknep, lite grann äppelcidervinäger, en halv hatt. Annars kan man, om man inte har det, så kan man ha i en nypa socker också. Eller förlåt mig, man kan ha i svart vinbärsgelé om man inte har det. Om man bara har i vinäger kan det behövas en nypa socker. Vi tyckte inte det behövdes. En nypa socker är också ett beprövat knep i färsen. Det kan man pröva. Det gjorde inte vi. Ja, och sen är det klart. Man smakar av en sista gång salt och peppar och att alla smaker balanserar. Och så är det dags att lägga upp sin portion med mycket stolthet. Ni har väl kollat de tidigare videorna där jag talar om hur man gör lingonsylt, jätteenkelt, och pressgurka. För det är helheten som räknas. Köttbullarna ska inte vara så himla märkvärdiga, utan göras noga och bra.
men inte med någon konstig kryddning. Sen är det tillbehören, och klassiskt är ju pressgurkan och lingonsylten, och då ska det vara lika bra kvalitet på dem. Om man har gjort sig det stora besväret så är det här en fantastisk måltid, nästan Sveriges nationalrätt, och duger att bjuda gäster på, tycker jag. Det här är både vardagsmat och finmat på en gång. Det är lite arbete säkert om man ska göra alla tillbehör också, men det är väl värt besväret att göra någon gång då och då. Pröva du också. Tack för idag. Hej då.